Hej allesammans och välkomna till en ny video. Och idag ska vi öppna H&M's adventskalender. Och H&M, alltså det är H&M Beauty, deras egna märke. Och de brukar göra ganska mysiga kalendrar. Den här är också ganska billig, strax över 300 kronor. Jag har fått det här utav en vän som jobbar på H&M, så jag är faktiskt lite osäker exakt på vad den kostar. Men I'm very excited about it. De här brukar vara nice. Det står också här uppe i år I am vegan. Och det är lite, jag ska se här, jag har en liten sax för såna här special occasion. Oj, där står det på baksidan vad det är. Där tittar vi inte. Oj, snälla kaotisk. Jag är taggad. Adventskalendern är från H&M, brukar vara nice. Det brukar också finnas en sminkvariant för övrigt. Jag är lite osäker på när, hur, var och så vidare. Men I'm sure it will arrive. Plast bort. Plast bort, det slänger vi iväg. Men vi ska i alla fall öppna den här adventskalendern ifrån H&M. Det är ett hårdknut här. Jag knyper upp den nu när jag ändå hade saxen här. Oj, jag slet tydligen bort hela den. Ooh, it's so pretty, don't you think? Alltså jag har öppnat H&M's adventskalender riktigt många gånger nu. Och de är väldigt lika men samtidigt typ ganska olika. Det här är alltså den som heter 24 Days of Self-Care Surprises. Och det är bath och body. Och det tycker jag är roligt. Jag gillar kroppsgrejer. Jag gillar badgrejer. Framförallt så gillar jag billiga adventskalender. Så, låt oss öppna den här. Det har varit några riktiga dyrgripar på senaste också. Så nu är det back to being on a budget, så att säga. Jag lägger den här ner för det kommer aldrig gå. Jag fick den här i någon av kalendrarna. Och den här är Ghost, det här är min nya pinsett. I lucka nummer ett så finns det en, ja, det är sån här liten, ni vet, som man kan skrubba ansiktet med. Men eftersom den här är format som läppar så gissar jag att den är till för att skrubba läpparna. Var försiktig så att ni inte skrubbar för mycket dock. Läpparna är känsligare än vad man tror. Men det är första luckan. En liten wobbly wobbly. Okej. Wobbly. Lucka nummer två. Har jag här uppe, jag har ett, oh, it's a bath bomb. Ska vi se hur jag ska få ut den här bara. Den är liksom, alltså det är en kant här på insidan. Alltså den här liksom, jag ska visa den här kanten liksom. Som gör att jag inte kan plocka ut den här lilla bollen. Herregud. Förpackningar. En del företag tänker fan inte längre än näsan når alltså. Det här är i alla fall en badbomb, den är vit och glittrig och doftar vanilj. Ja, den heter vanilla till och med. Och här kan vi säga, ni vet att det är det bästa jag vet att bada. Nu har ju vi en pool. Yeah, det här vintern kommer äga och ha en varm pool året runt. Hur som helst så har ju vi en pool och det gör att jag inte badar lika mycket badkar längre. Men jag älskar ju att bada, jag älskar att simma, jag älskar att vara plaska, jag älskar att leka. Och därför så behåller jag alla badbomber typ. Cause it is my favorite. Nu ska vi se, lucka nummer tre. Herregud. Nu ska vi se, jag ska bara lägga alla prullarna på rätt ställe. Här är också någonting, det här går inte ens att öppna. Alltså det, produkten ligger, alltså ser ni här. Produkten ligger här som man inte kan, det är badgrejer också tror jag. Det här är väl det negativa med väldigt, väldigt billiga kalendrar. De är så otroligt, de har behövt spara ner pengarna så otroligt mycket på själva förpackningarna, men här hjälper ju inte ens med en, jag sitter ju fast här. Ja, man får dra ner sjuka mängder på förpackningarna. Okej. Bath salt raspberry fragrance. Det är alltså badsalt som man har i. Åh, vad den luktade gott. Okej. Och kolla vad gulliga de är. Det är som små rosa små kulor. Okej, I'm excited. RLM, de runda brukar ju regel vara badkulor, så vi fortsätter väl med det. Nej, oj vilken gullig. En tvål eller? Det ser ut som en liten blomma. Gud, det här kommer jag aldrig släppa med H&M's egna kalendrar. Texten är så liten att jag kan inte för livet läsa på den här. Men jag tror att det står strawberry. Men är det en hård tvål, vad är det? Vi vet inte, det är oklart. Jag skulle gissa på att det kanske är en hård tvål. Det ser ut som en tvål i konsistensen. Oh well, jag blev i alla fall lurad av att det var en rund, de här brukar alltid vara badbomberna. Men då är väl det här det då. Lucka nummer, we have a pink one. Det här är, ja du, det står också strawberry på den här, den är rosa glittrig. Gud. Den luktar inte lika mycket som vanilj. Okej, I like that for us.
Var det där nummer 5 eller? 6 är bredvid här då. I lucka nummer 6 så har vi en... Alla sakerna är upp och ner. Undrar om det är meningen eller om det är ett litet mistake. Body lotion. Världens minsta body lotion. Den här räcker till mitt ena lår. I strawberry fragrance. Den är plomberad så jag tänker inte öppna den. Men we have a body lotion. 6. That was 6. Now we are searching for 7. Där är 17. Där är 7. Bud bomb. Come on. Watermelon. Den är grön, inga glitter. Det luktar så gott. Gud, jag tog alldeles för mycket highlighter där. Det ser ut som att jag svettas ihjäl. Idag svettas jag inte ihjäl. Idag så är det bara... Idag är det jättekallt ute, så jag svettas inte alls faktiskt. Jag är bara glansig. Vattenmelon. Fuck yes. Vad gillar ni förresten min ögonsminkning? Jag försökte vara lite rainbow idag. Jag vet inte. 7 var det i alla fall. Idag är det... Eller nu är det dags för lucka nummer 8. De här är i alla fall lätta att få bort. Flörparna. Åh, det är en till sån här som man tvättar ansiktet med. Behöver man 2? Nej. Okej då, att den här är till läpparna då kanske. Men du kan ju använda den som är till ansiktet också till läpparna liksom. Det blir ju lite redundant, men gulligt. Alltså det här kalendern är ju verkligen marknadsfört till en lite yngre generation. Och jättesöt. 9. Väldigt enkla såna här, ni vet. Och ta bort. Oj, aj. Lulle. En del sådana där går liksom inte att riva av för allt jävla guld i Amerika liksom. Body wash också i strawberry, I think. Nej, nu ljuger du gräset. Det är cherry. Ah, cherry doften känns igenom. De här kanske jag ändå sparar om jag ska vara ärlig. För det här är ju perfekt om jag ska åka någonstans en natt eller 2. Så man slipper släppa sina stora. Jag älskar att spara mina så 3. Speciellt nu när jag tydligen är en väl... etablerad influencer och åker och jobbar lite här och vart, så är det ju inte så dumt. Var det där 10 eller? Nej, här är 10 som är. Här har vi också en 2 tror jag. Nu ska jag se. Ett hjärta i alla fall, gå av. Gud vad allt det här luktar gott. Jag tror att det är en liten hård 2 det också. 11. Bad bomb. Okej, jag gillar ändå det här. Det här blir som en mini Lasha adventskalender. På bästa möjlighet. Åh, gud vad den här luktar gott. Guava igen. Jag vet inte om jag tycker att den här luktar guava. Men samtidigt så brukar inte jag dofta på guava på en daglig basis. Så jag vet inte. Men gärna den här luktar gott. Och kolla vad fina färger det är på de här badbomberna. Älskar. Älskar, älskar. Speciellt eftersom den var så himla billig. Badbomber är också för övrigt dyrt. Så jag är typ glad att få bunkra lite. 12. Lipbalm. Vi har ett fullstorlek läppbalsam i bubblegum. Verkligen bubbelgummigt. Det luktar så gott. Det luktar jättegott. Vad söker vi? 13 är något stort. Är det en till sån här du vet, och skrika. Och skrika. Det är bland spegeln istället. Nej! Åh, det är ett hårband. Okej, ändå gulligt. Ni vet att jag gillar gulliga hårband. Och jag hatar såna här vanliga tråkiga vita, ni vet, med klisterband eller vet såna här cardboardband. Men såna här gulliga, okej, I love. Älskar den typen av utfyllnad. Och då kommer jag säkert öppna ett hårband i någon annan kalender och säga, gud vad tråkigt. Men här snackar vi ändå om kalender för typ 300 spänn. Det är fan okej att ha lite utfyllnad, hörni. Och don't be so pressed about it. 14. Do we have? Eller vad heter det? Skrubb tror jag att det är. Jag ser ju också vad som är 18, för den väljer ju igenom till nästa. Det här är i alla fall en skrubb, det är jag helt säker på. Nu ska vi se. Ni fattar inte. Det här är ingenting för mitt tålamod. För jag har inget tålamod alltså. Okej, vad? Här har vi Bath & Body Calendar står. Jo! Body scrub med cherry fragrance. Jävlar vad det luktar gott. Luktar ljuvlish. Ljuvlish. Och ja, where is 15? Där är 16. Det kommer jag ha glömt lagom tills jag har hittat 15. Här är 15. Här är badbomben. Alltså jag blir glad ändå.
Det ska bli spännande att se vad de hittar på i år. Hoppas verkligen att de har en sminkkalender. Det här är Red Berries Bath & Body. Luktar också jättegott. Alla de här luktar jättegott. Jag kan inte säga något annat än det. 16. Åh, oh, här är också badgrejer. Det här är, åh, oh, vanilla. Åh, allting vanilja, du vet. Vanilja. Allting med vanilj, du vet. Jag är så jävla, jag är så jävla sucker för vanilj. Gud vad roligt. Det här är i alla fall små, men det blir nästan som badskum eller vad man ska säga. Som jag i alla fall lägger i badet. Jag använde dem från förra året, typ bara här om veckan. Nä, kanske juli. Och de var jättetrevliga. Jag var ju såhär, bara gud vad har jag fått den här från? Men så kom jag på att det var en kalendergrej. Lucka nummer 16, där har vi en, nej förlåt, 17. Där har vi då en hårdtvål igen. Den här luktar mango. Ja, det gör det kanske. Det känns inte lika bra från tvålarna. Men gullig. Gullig, gullig. Och 18, det var ju den jag pokade igenom innan. Ah! Min nagel fastnade när jag drog upp den. Aj, vad ont gjorde. Ni som har gelénaglar vet. En liten loafa. Jag är inte the biggest fan av det, men återigen, det är väl nice i en sån här typ av kalender tycker jag. Jag inte, alltså. I'm not angry about it. Lucka nummer 19. En till body lotion i coconut. Aj, vad de här är små. 10 ml vet ni. Oj, vad den luktar gott. Och jävlar vad ont gjorde. Jag fastnade med nageln, vet, och så drog jag så här. Och det gör ont, kan göra ont i flera dagar. Coconut body butter. Body butter, body butter. 20. 2-0. Body wash också med coconut. Alltså vi ska vara så rena och vi ska vara så insmörda. Och vi ska lukta så gott. Hela vi, alla vi ska göra det. 21. Också såna här små saker till badet. Green apple. Otroligt goda och godare dofter än vad de någonsin haft innan. Mm, green apple. 22. En badsalt till tror jag. Hoppas att det är vanilj. Det ser ut som att det skulle kunna vara vanilj. Men jag i och för sig som var mango blå, så att ni förstår vad jag menar. Oh. Nej, coconut bath salt. Men jag gillar ju verkligen kokos också, så. Oh yeah, oh yeah. Luktar gott. Det ska vi göra. Vart i hela friden är 23 då? Där är 24. Har jag redan öppnat 23? Nej, det har jag inte. I lucka nummer 23, en till badgrej. Och det är strawberry. Luktar gott. Mm, luktar så gott. Gud, jag kan inte sluta titta på de här jävla NPC-livesen på TikTok. Det är helt galet. Mm, luktar så gott. I den sista luckan då, jag tror att vi har hittat med alla andra. Ja, det har vi. Så är det då lucka nummer 24. Och i lucka nummer 24 så är det en body glow. Det var ju ändå en rolig lucka. Det är alltså antagligen en lystergivande kroppsprodukt. Som jag ändå, ja, ändå roligt liksom. Och där hörni, har vi hela Bath & Body adventskalendern från H&M. Är det någonting superspännande? Nej. Är det någonting, är den fint, alltså är den fint liksom plockad ihop? Ja, det tycker jag. Vi har badbomber, vi har lite accessoarer, vi har lotion, vi har body wash, vi har tvålar, vi har skrubbar, vi har badsalt. Vi har inte mycket, men lite sån här, ni vet, söta utfyllningsgrejer. Och som sagt, för 300 spänn är den här perfekt till en tween, eller typ ärligt talat, någon som mig som bara älskar att bada och kräma och hålla på. Gud vet vad, så kommer jag att tycka om det här. Jag tycker definitivt att det här är en trevlig kalender. De här går ju liksom inte, går inte att jämföra den här mot Space NK som kostar 3 500. Utan här snackar vi en riktigt trevlig adventskalender för bara några hundralappar. Och ofta också så brukar det ingå typ i medlemsdagar och jag vet inte, Black Friday och såna här grejer, du vet, det är 20% off och typ såna grejer och så. Så ni kommer kunna kanske få den ännu billigare om ni är sugna. Superkul och jättegullig kalender tycker jag. Och tack Amanda min vän för att jag fick det här av dig. Så jag kunde öppna den. Ha det så jättebra allihopa, så syns vi förhoppningsvis i min nästa video.